Ja, CES vill ju också bli den stora mässan för elbilar och andra former av smart, intelligent transport. Och här på West Hall, den nya stora hallen på Las Vegas Convention Center, så är det fullt ös på just sånt. Men det är inte bara bilar, det är mycket annat också. Framförallt handlar det mycket om teknik som du använder för att bygga dina smarta fordon med. Allt ifrån laddstationer och komponenter till sånt som automatisk styrning och andra former av intelligent funktion i din bil. Och allt är inte heller bilar utan också en hel del andra eldrivna fordon. Men lite undrar man ändå om en mässa som ändå heter Consumer Electronics Show kanske behöver byta namn eller dra in tyglarna lite grann.